Vi ska köra, vi ska baka och jag får inte höra, Jennifer får inte se och Erik får inte prata. Vi ska laga chokladbollar. Du pratar så mycket. Okej, Erik, vad, receptet, vad är det vi behöver? Ja. Vi behöver en bunke, eller hur? Jennifer, hon kommer inte till receptet. Rör ihop, fan vad häktig jag sitter och kör. Okej, rör ihop smör och socker. Okej, vi ska ha en, vilket smör tar vi? 1,5 deciliter. Det här, ja. Erik, är det bra? 150 gram. Kan ni mäta, kan ni, vet ni hur man, ja. Deciliter mat, Jennifer. Under ugnen så finns det. Ja, bra. Där finns också kakor och sånt. Ta en kniv så vi kan skära smör. Aj, oj, så mycket. Så. 150 gram smör. Hur mycket socker? Vad är det, aktiv kniven? Okej. Vad är nästa? Erik, vad är nästa steg? Få en att läsa det. Steg två. Kakao, vaniljsocker, vatten och havregryn. Jag har kaffe, Erik. Erik kan göra det. Erik, hjälp. Erik vet vad man kommer på det. Det är socker här. Var? Och trycker... Så, ja, snyggt. Det känns jättekonstigt. Deciliter mat. Någon av er använder det. Det fastnar ju bara på mina händer. Jag har havregryn. Det är så mycket havregryn. Hallå, pratar du någonting? Jag pratar. Ja, du pratar. Erik får inte prata. Va? Vaniljsocker, Jennifer, vad finns det? Erik kan göra det. Erik, vaniljsocker. Ta bort den. Nej, fler. Det kommer fler exer. Okej. Forma runda bollar. Det är enda steget för att göra chokladbollar. Rulla runda bollar. Men vadå, det här känns... Du måste vara med mig. Vad är pärlsocker? Pärlsocker. Väldigt lite. Det finns säkert en till. Alltså, man kan kolla i bänken. Där brukar jag se. You make me un poco los. Men hörni, har vi verkligen hällt i kaffe och grejer? Jag har väl grin. Tog ni 150 gram smör? Tog ni 150 gram smör? Gud, jag glömmer att hon hör ju inte vad jag säger. Jag tror att hon hör allt jag säger. Är du färdig? Nej, du känner väl själv att de inte känns bra? Megaboll. Now they are. Vi är klara. Vi rullar också. Här är en boll. Erik, hämta ett fat. Det är Lily här. Inte fat. Ja. Jag får inte prata. Du måste säga. Ja, det här är så jättesmöriga. Hallå tvåan. Nej. Här är chokladbollarna som de finish products. Jag ska bara smaka dem lite. Okej, jag var så sugen på det här som jag stoppade in dem i kylen. Jag vägrar äta de här chokladbollarna efteråt, tror jag. 1, 2, 3. Mycket kaffe. Hade vi kaffe? Men hörni, har vi verkligen hällt i kaffe och grejer?
Det är havregryn. Kallt kaffe. Mm. Ja. Test. Det kommer ett sms. Mm.